Kul att ni är här för att lyssna kring lite om att söka och få jobb. Vi ska prata lite om lön och avtal. Hur hittar man de här jobben då? Och varför ska man vara med i DIK? Jag tänker att vi är lite blandad publik här idag. Några av er kanske redan är medlemmar och är på väg att ta examen. Några kanske inte är det ännu och kanske vill bli och några kanske är mitt i studierna. så att Plocka med er det som känns relevant där ni befinner er just nu. Och Jag heter Frida Telleborn. Jag jobbar både som ombudsman och också som karriärcoach här på DIK. Eh, så kommer vi som sagt gå igenom eh, i en liten komprimerad version de olika delarna och avbryt jättegärna och ställ frågor. Det blir mer eh, levande, speciellt nu när jag inte ser er så är det jättetrevligt ifall ni törs eh, hoppa in med lite frågor. Och jag tänker att tycker man det känns jobbigt så kan man ju skriva i chatten så kanske Agnes kan vara lite behjälplig med att läsa upp i så fall. Jag tänkte att jag bara skulle börja lite kort och berätta om vilka DIK är. Jag tänker att de flesta av er kanske har koll, men vi är ju då facket för kultur, kommunikation och kreativ sektor, så det är en ganska, ganska stor bredd. Vi har kommunikatörer, bibliotekarier, arkivarier, museiarbetare, UX designers, ja allt som kan tänkas rymmas inom den här breda beskrivningen. Och vi är också ett akademikerförbund och vi ingår i SAKO som är Sveriges akademikers centralorganisation som är då paraplyorganisationen. Och inom SACO så är vi inte det största förbundet men inte heller det minsta skulle man kunna säga utan lite i mitten där. Och jag tänker att vi ska börja prata lite kring lön och anledningen till att jag vill börja i den änden det är för att det är där man ofta är väldigt nyfiken. Men hur ser det ut? Vad ska jag be om för ingångslön? Hur ska jag tänka? Så då börjar vi i den änden helt enkelt. Och det är faktiskt en av de absolut vanligaste frågorna från våra medlemmar, både när det ringer in på telefonen eller när vi får mejl och också hur ofta våra lönecoacher blir bokade. Så ser man att det här är det här är någonting ni funderar på helt enkelt. Och ingångslönen är ju superviktig när man ska ut i arbetslivet. Eh, vår rekommendation från DIK, det är ju att man inte ska lägga sig lägre än 32 000 kronor i månadslön, oavsett eh, vad man har gått för utbildning. Utan vi vill ju att nyexade ska hamna på en bra ingångslön och på så sätt kollektivt höja lönerna generellt. Och vi tycker ju givetvis, eftersom vi är ett akademikerförbund, att utbildning också ska löna sig såklart. Så därför så, så säger vi att ja, men 32 000 är som ingångslön som minst. Sen vet vi att det kan se lite olika ut. Det är inte alltid det blir på det sättet tyvärr. Ibland kanske man går in lite lägre, ibland kanske man har tur och går in högre såklart. Men att man har lite, lite den tanken i alla fall och lägger sig på en bra nivå. Och förutom att vi tycker det är viktigt för kollektivet så kan man ju fundera på men varför är det så viktigt då? Man kanske bara vill ut och jobba och, och, och få ett jobb överhuvudtaget och det är klart. Men det är ju också så att går man in med en för låg ingångslön så är det jättesvårt att komma i kapp sen. Även om man har en årlig lönerevision så, så kan det bli så att du kanske får bra löneförhöjning. Men eftersom du gick in lågt från början så är det jättesvårt att komma i kapp. Eh, så man vill inte börja för lågt för då till slut kanske man hamnar i en situation att eh, men jag kommer aldrig få en bra lön om inte jag faktiskt byter arbetsplats. Och det är ju tråkigt om det blir på det sättet. Så, så det är lite så vi resonerar eh, och sen så kan man också prata lite. Ja, men staten, region, kommun, privat. Var ska man jobba någonstans eh, och hur ser lönerna ut? och Jag pratar väldigt generellt. I vanliga fall så brukar jag också ha med lite statistik, men då är det ju när vi, när vi har. Liksom, ja men nu träffar jag ett gäng bibliotekarier. Ja men då kan vi titta på statistiken. Eh, det blir ingen statistik idag eftersom ni kommer från så många olika områden. Men däremot som medlemmar så kan ni ju få all statistik ni behöver. Så lite generellt så kan man säga att lönerna är högre i staten eh, än i region och kommun och den privata sektorn. Där kan man säga att ja, till viss del så är den ännu högre löner än staten, men till viss del också kanske bland de sämsta lönerna lite beroende på. Det kan ju vara en liten, liten privat eh, firma kanske eller så kan det vara ett jättestort företag och där kan löneläget se väldigt bra ut. Det här kan såklart skifta beroende på vart man är någonstans i landet. Ofta så är det ju så att storstäderna, det vill säga framför allt Stockholm och Göteborg, men även Malmö har ett bättre löneläge än kanske en mindre kommun. Men såklart, allt är individuellt. Så att, men generellt så kan man säga att, att staten och privat, där hittar vi de högsta lönerna. Och på region och kommun lite lägre. Vi samlar ju in statistik från, från våra medlemmar varje år och det är DIKs egna löneenkäter som går ut och där får vi ju in all den här viktiga informationen om vad folk faktiskt tjänar på sina arbetsplatser som vi sedan då kan kan använda för att ge detaljerad statistik. Då kan vi titta på ja men om jag ska jobba som kommunikatör i den här kommunen och jag är så här gammal eller tog examen det här året. Eller jag vill jobba på just den här statliga myndigheten. Hur ser det ut där till exempel? Så Där kan man via lönecoachen hos oss få mycket mer detaljerad statistik utifrån ja, men vart man söker jobb någonstans. För Det är ju ganska vanligt att man till slut får frågan vad vad har du för löneanspråk om du går vidare i ett intervjuförfarande? Och då kan det vara bra att ha preppat och liksom veta. Ja, men här ligger löneläget. Så här mycket skulle jag kunna faktiskt kräva. Och så ska man alltid tänka på lite utrymme till, till förhandling också såklart. Så det kan lönecoacherna hjälpa till med. Och de kan också peppa inför lönesamtal. Många kan tycka det är lite jobbigt. Vad ska jag säga egentligen? Vad ska jag lyfta? Hur? Och vad är en bra löneutveckling egentligen? och så där. och Det kan de också hjälpa till att och, och liksom leda lite rätt i. Eh, också argument då till chefen. Eh, vad man kan säga. Och vad blir den rätta ingångslönen? Och så vidare. Så våra lönecoacher, de bokar man helt kostnadsfritt hur många gånger man vill om man är medlem. Så är ni medlemmar, så se till att använda det här när ni ska ut i, i arbetslivet ehm, och, och testa på liksom och se hur ser statistiken ut. När man väl kommit vidare från det här steget med att gå på intervju, säga vad man har för löneanspråk och man faktiskt landar i att ja, jobbet blev mitt, nu är det dags. Då ska man ju skriva på ett anställningsavtal och där finns det en hel del saker som är bra att tänka på. Självklart vilka det är som, som tecknar det här avtalet. Vi behöver ju både veta vem arbetsgivaren är och vem du är såklart. Vi behöver veta vilken tillträdesdag, alltså vilket datum börjar du jobba så att ni är överens om det och också på vilken plats. Det har ju blivit ännu mer viktigt nu kanske när många faktiskt jobbar på distans eller hemifrån. För Det kan ju vara så att du har ett kontor som du går till, men du har möjlighet att jobba hemifrån en till två dagar i veckan. Då är det ju kontoret som ska stå som plats i avtalet. Men det kan också finnas så de situationer där man jobbar helt på distans och faktiskt inte har ett kontor att gå till. Och då är det ju det som ska stå. Så det är faktiskt viktigare än vad man tror var var placeringsorten är någonstans helt enkelt. Din titel såklart. Vad är det du ska jobba som? Vi tycker det är trevligt på facket när man har en liten eh, kort beskrivning av tjänsten om den möjligheten finns. Eh, det är inte alltid eh, arbetsgivarna har med det i ett anställningsavtal. Det här är också de delar som som jag tycker är viktigt att man ska ha med. Anställningsavtal kan innehålla mer, det kan innehålla mindre. Men såklart är det ju bra om man har någon slags rollbeskrivning eller så. Och det kan finnas utanför anställningsavtalet att man har en, en liten beskrivning av ja, men ungefär det här förväntas du göra på jobbet. Sen kan det tillkomma saker och saker kan försvinna och förändras. Och så där. Vilken anställningsform man har är viktigt. Ska du in och jobba ett år i vikariat eller är du anställd på som timmis, alltså särskild visstidsanställning eller är det faktiskt en tillsvidareanställning som du har fått och är den en tillsvidareanställning? Då brukar den ju kanske inledas med en provanställning och då är det viktigt att det står också att det är en provanställning och hur länge provanställningen är efter provanställningens slut. Det brukar ju vara sex månader. Då går ju anställningen per automatik över till en tillsvidareanställning om man inte avslutar provanställningen. Så därför är det också viktigt att att det står tydligt när det sker och då behöver man inte ett nytt anställningsavtal utan då kan man ha samma. Men det är viktigt att det står i alla fall. Och sen så är det också så att vi behöver veta våran uppsägningstid och här kan det vara lite olika. I vissa fall om företaget saknar kollektivavtal, då hänvisar man kanske till lagstiftningen. Uppsägningstid enligt LAS kan det stå. Ja, men då behöver man gå in och titta i lagstiftningen. Hur lång uppsägningstid har jag? Om jag blir uppsagd eller om jag vill säga upp mig. Eller så hänvisar man till kollektivavtalet. Ja, men då är det dit man behöver gå och titta. Vad står det där? Eh, och ibland så, så har man en egen överenskommelse. Ganska vanligt i bemanningsbranschen till exempel. Att man har ömsesidiga tre månaders uppsägningstid. Och det kan ju vara bra ifall man blir uppsagd innan man faktiskt skulle ha haft tre månaders uppsägningstid enligt lagstiftningen. Men kan kännas lite långt om man efter ett år känner att här vill jag inte vara mer utan nu vill jag gå vidare och då har man tre månaders uppsägningstid istället för ett, en månad som man hade haft efter ett år annars. Så det är för och nackdelar, men man kan eh, liksom komma överens om någonting annat. Det enda arbetsgivaren inte kan göra det är att när, liksom, enligt lagen, man har gått över en viss tid, så att alltså uppsägningstiden faktiskt går över tre månader, då kan inte de hävda att, att det är tre månader, utan då måste de ge det som lagen säger. Och då kan det vara fyra månader eller fem eller till och med sex. Men det är bra att det står med i alla fall. Ni ska ju vara överens om den där lönen då. efter att ni har preppat med en lönecoach och ni har gett ett bra anspråk och ni har någonstans enats kring att okej, okay, det är den här lönen. Då ska det stå i anställningsavtalet. Det kan också vara andra för månader om det finns och också vilken utbetalningsdag. Vi är ju vana vid den 25, men till exempel i många kommuner så har man den 27. Så det, det kan variera. Så det är viktigt att man vet det. När får jag min faktiska lön? Antal semesterdagar. Vi har ju en semesterlagstiftning som säger att alla har rätt till 25 dagars semester och det är ju alltså oavsett vilken anställningsform man har. Och då har vi rätt att ha en sammanhängande semester under sommaren. Men det kan ju vara så att man faktiskt har fler semesterdagar än 25 och då brukar det oftast handla om att man antingen har ett bra kollektivavtal som helt enkelt ger fler dagar. Till exempel på staten så finns det en trappa som går efter ålder så man får fler, fler semesterdagar eh, över tid. Eh, men det kan också vara så att man har till exempel avtalat bort sin övertid. Man kanske har förtroendetid eller målstyrd arbetstid, vilket betyder att du styr över din dag själv och din tid själv eh, och du får inte någon extra övertid om du någon gång jobbar kväll eller helg. Och som kompensation så får du fler semesterdagar istället och oftast den högre lön. Så det kan se lite olika ut och det är ju viktigt att tänka på. Allting är ju en förhandlingsfråga också, så är det någonting man är intresserad av så kan ju det vara bra att ha med sig. Vi tycker om när det står längden på normal arbetsvecka. Då kanske man tänker, jaha, det var ju konstigt. Det är väl 40 timmar om man jobbar 100 procent och det är det ju oftast. Även om DIK jobbar hårt för att vi ska bort från det och ha kortare arbetsveckor. Men vi är kanske inte riktigt där ännu, så de flesta har ju faktiskt 40. Men det kan finnas andra varianter också där man har lite kortare arbetsvecka. Om det finns kollektivavtal, då ska de ju ange vilket. Ibland är det helt hopplöst om en medlem ringer och säger ja, men vad gäller enligt mitt kollektivavtal och vi frågar ja, vilket kollektivavtal är det? Eh, ja, men det vet jag inte riktigt och så har man inte skrivit det i anställningsavtalet. Det står bara att det finns ett kollektivavtal. Då behöver man fråga sin arbetsgivare vilket kollektivavtal. Enda gången man kan vara väldigt säker det är om man jobbar på kommun eller på stat, för där är liksom samma kollektivavtal. Eh, men annars i den privata sektorn eh, och i kommunala bolag till exempel, där finns det lite olika varianter. Så att då behöver man veta för att vi ska kunna titta och svara på era frågor. Så att det är toppen eh, att faktiskt fråga, finns det kollektivavtal och vilket i så fall? Så det här är lite vad vi tycker är viktigt. Sen som sagt, det kan finnas fler saker, till exempel sekretess, eh, lojalitetsplikt. De kan ha skrivit in saker om konkurrensklausuler och annat. Sånt där är superviktigt att ni kollar med ert fackförbund eh, och med oss då, om, om det är vi, eh, innan ni skriver på. Vad betyder det här egentligen? speciellt om det finns konkurrensklausuler, de är väldigt viktiga att, att ha koll på. Och Det kan man nästan ha en egen föreläsning om. Men hör av er till oss så att ni inte skriver på någonting som sen ställer till det för er. Det är alltid tufft när man har en medlem som har skrivit på ett avtal och så är det vissa delar i det som inte är så, så fördelaktiga helt enkelt. Jag ska lite kort också bara berätta om kollektivavtal, för det är många som, som kanske inte tänker så mycket på det. Man är kanske nyexad, vill börja jobba, komma ut på arbetsmarknaden. Kollektivavtal är kanske inte det man mest går och funderar över, utan det är lite det där igen. Ja, men man är glad att man får ett jobb. Och vad var det där med kollektivavtal? Vad betydde det liksom? Men det är inte helt fel att ha lite koll, både på vad det är och varför det är så bra och vad man ska tänka på om företaget inte har kollektivavtal. Och kollektivavtalet, det är ju alltså ett avtal mellan facket och arbetsgivaren och de reglerar saker som till exempel lön, anställningsvillkor, arbetstider, semester, övertidsersättning, föräldrapeng och så vidare och så vidare. Allt möjligt finns i kollektivavtalet. Och Det här handlar ju om att man kompletterar det som lagstiftningen säger. Lagstiftningen har liksom en... Ja, men det är så här som gäller och sen kan kollektivavtalet bygga på det och ge mer än vad lagen säger, till exempel fler semesterdagar som jag sa innan. Så det, det handlar om att man liksom plussar på helt enkelt. Och det handlar om att det får inte vara sämre än lagstiftningen såklart. Så arbetsgivaren kan ju inte hitta på ett eget kollektivavtal som har kortare uppsägningstid till exempel. Det går inte. Däremot så finns det vissa lagar som man kan göra undantag ifrån. Eh, till exempel om man upprättar kanske ett beredskapsavtal eller ett jouravtal, att man liksom ibland behöver vara i beredskap, eh, kanske behöver rycka in på jobbet. Eh, då kan man ha ett eget avtal kring det och då, då liksom gör man undantag från vad som står i lagstiftningen, till exempel. Och Det som är bra med kollektivavtalet det är att då behöver du inte själv sitta och förhandla om saker och ting när du ska skriva på ditt anställningsavtal, utan då finns liksom redan allting i kollektivavtalet. Så att det är ju fantastiskt. Och det absolut bästa med kollektivavtal tjänstepension. Också en sån här typisk grej man kanske inte tänker jättemycket på när man är nyexad eller student eller ung överhuvudtaget. Eh, inte för att man behöver vara ung för att studera, men det är kanske inte det som känns så viktigt just då. Men det är verkligen jätteviktigt med tjänstepension. Det gör otroligt stor skillnad när man i, i liksom slutet av arbetslivet ska gå i pension om man har tjänstepensionen eller om man bara har den allmänna. Det handlar om tusenlappar. Så tjänstepensionen är viktig och har man kollektivavtal, ja men då avsätter arbetsgivaren tjänstepension. Så om du får jobb på ett företag som inte har kollektivavtal, då ska du ställa frågan avsätter ni tjänstepension? Och gör de det så är ju det bra. Och Då kan man också kolla hur mycket de avsätter. Det är inte alltid det är lika bra som ett kollektivavtal, men då ser man i alla fall att det finns. Men det finns de företag som faktiskt inte betalar tjänstepension. Och då, då hamnar man ju lite efter i, i pensionssparandet. Och Där är nog faktiskt mitt råd att inte stanna allt för många år på eh, en arbetsplats som saknar tjänstepension, faktiskt. Mm. Frågor på det här? Är det någon som hänger, håller upp handen eller, eller skriver i chatten eller något sånt där som jag inte ser? Ingenting än så länge. Nej, då så. Eh, då fortsätter jag. För nu ska vi prata lite mer om Ja, men hur får man de här jobben då? hur kan man tänka? Man kan säga att den första delen här, det är lite mer i min roll som ombudsman och, och när, när medlemmar hör av sig och, och liksom behöver råd och hjälp. Medan det här, då är det lite mer karriärcoachen i mig som pratar. och Det här är ju jättespännande och jätteroligt. Vi brukar prata om att kartlägga intressanta arbetsplatser. Eh, ibland kan man känna sig lite vilsen när man ska ut och börja söka jobb och, och man liksom bara, jaha, vart ska jag börja någonstans? Och då kan det vara bra att sätta sig och fundera, men vart vill jag vara någonstans? Är det viktigt för mig att företaget jag ska jobba på har någon viss grundinställning eller värdegrund eller jobbar med någonting som jag brinner för. Eller är det snarare kanske tjänsten i sig som är det viktiga? Eller vad, vad är jag egentligen intresserad av? Och man kan fundera, vill jag jobba på staten? Vill jag kanske ha en kommunal anställning eller tycker jag den privata sektorn verkar lite mer spännande? Alltså att man börjar fundera lite, vart vill jag ta vägen egentligen? Och, och vad är det som gör att jag blir intresserad? så att man får lite inspiration och, och kan liksom börja titta på de arbetsplatser eller de sektorer som man tycker är, är spännande. Och här tänker jag ju att LinkedIn är en sån här supergrej, att börja följa de arbetsgivare som ni tycker är intressanta. Så att ni har lite pejl på dem. Ja, men vad lägger de ut för grejer? Vad skriver de om? om söker de några kanske? Eh, så att man har lite koll. Man kan också gå in om det är en arbetsplats som man känner, här vill jag jättegärna jobba. Ja, men kolla om de har ett nyhetsbrev kanske som du kan följa. Eh, och som sagt, följ dem på, på Instagram. Så, så ibland kan det vara skönt. Man kanske vet att ja, nu är jag utbildad kommunikatör. Okej, okay. ja, det är ganska brett. Jag kan jobba med väldigt mycket olika saker eh, och då kanske det är viktigt att liksom just kartlägga då. Ja, men vad är det jag vill jobba med och, och vad, vad, vad är intressant hos en arbetsgivare? Vilka egenskaper tycker jag är viktiga? Paketera din kompetens. Eh, man ska kunna säga ja, men vad är jag bra på egentligen? Utan att det blir alla de här klyschorna. Eh, jag är spindeln i nätet, jag har massa bollar i luften. Sådana fraser som, som ofta används i, i olika ansökningar behöver inte alltid vara fel. Men ibland så kan man fundera, men vad betyder det att jag har många bollar i luften egentligen? Eh, handlar det om att jag är duktig på att hantera stress kanske? Okej, okay, har jag något bra exempel på när jag utsattes för stress eh, men klarade av det på jobbet? Hur gjorde jag då? Kan jag berätta om det istället för att skriva att jag klarar av många bollar i luften eller spinden i nätet. Betyder det att jag är bra på att kommunicera, bra på att fånga upp eller är det att jag är strukturerad och, och liksom sköter så, så att allting rullar eller vad handlar det om? Eh, så att man faktiskt funderar på men vad är det jag har med mig? Okej, okay, jag vet vart jag har jobbat och vad jag hade för arbetsuppgifter. Jag vet vilken utbildning jag har gått och vilka kurser som ingick. Men var är mina styrkor och på vilket sätt? Vad får jag beröm för? Har någon tidigare chef sagt något kanske som jag kan ta med mig? Eller är det, har jag vänner som har sagt något? Eller kunder eller vad det kan vara? Och så öva lite på det. Skippa klyschorna och fundera på ja, men vad är det som är jag? Och varför, varför är jag duktig på det här och på vilket sätt? Den här kan vara lite lurig att ta kontakt med, med arbetsgivare och följa upp efter ett tag. Vissa arbetsgivare är inte så roade av det om man ska vara brutalt ärlig och vissa tycker det är toppen. Jag tänker så här att börja med den här LinkedIn varianten att följa dem där. Tryck gilla, lämna en kommentar, liksom följ och var med. Men det är klart att du kan skicka ett mejl till en arbetsgivare och skriva liksom att ja, men hej, det här är jag. Jag har gjort det här. Ni verkar ha en jättespännande verksamhet, eh, precis vad jag skulle vilja jobba med eh, och jag skulle jättegärna vilja bara få presentera mig och ställa lite frågor. I, är det okej okay att, att jag ringer dig om en vecka till exempel? Eh, jag tänker också att det är lite mer enklare sätt och, och kanske som inte känns som en lika stor tröskel kanske. Det kan ju faktiskt vara att skicka ett DM, alltså på LinkedIn. Eh, och där kan ju vara så att man tar kontakt med, med någon som jobbar på den arbetsplatsen. Hej, jag ser att du är, är kommunikatör på den här myndigheten. Eh, jag är ju jättenyfiken på, på hur det är och hur, hur det är att jobba hos er. Och, Liksom är ute och kikar om ni har lediga tjänster, kan, kan inte du berätta lite? Det är ingenting konstigt, det är ju det LinkedIn är till för, att vi ska nätverka. Så använd verkligen LinkedIn på det sättet. Jag tänker liksom förr när man hade Facebook, om man liksom hade börjat skriva till folk på, på Messenger, nej, det, det kanske inte hade känts superbra. Men på LinkedIn är ju det hela poängen, att man har de här kontakten och att man faktiskt hör av sig. Så, så tveka inte att göra det. Eh, och Det kan också vara så att arbetsgivaren, om du mejlar eller skriver DM att de inte svarar och då kan man ändå höra av sig efter ett tag. Eh, men sen får man släppa det så att det inte blir det här att man håller på och nästan trackar arbetsgivaren. Det brukar inte gå hem kan jag säga. Eh, sen är det också det här luriga med, med GDPR. Vi ska inte ge oss in i en, en, en hel föreläsning om det, men arbetsgivaren kan inte spara dina uppgifter allt för länge. Eh, så att, man, man får tänka till lite vad man skickar, men det är inte fel att liksom finnas i deras periferi, i deras flöde. Eh, och då kanske LinkedIn är bättre, att man liksom är aktiv på deras sida till exempel. Mm, så okay. det, man kan fundera. Vi ja? har fått en fråga i chatten om det finns något råd för folk som inte är så duktiga på svenska här. I, i och med att det också finns många kulturprogram i Sverige som kan läsas på engelska. Just det. Ja, och där tänker jag att det beror ju på om man söker till en arbetsgivare som är internationell, alltså där, där man faktiskt pratar engelska på, på jobbet. Då är det ju inga konstigheter om man känner sig bekväm med engelska. Um, och är det inte så, ja, då, då får man ju, då får man ju liksom göra sitt bästa tänker jag. Och jag tänker själva att lära sig svenskan och utveckla sin svenska. Det kan man ju göra på alla möjliga sätt. Läsa, prata, liksom, nätverka. Men jag tycker också att det är klart att man kan ta lite hjälp till exempel till sitt CV och till sin ansökan. Men man måste ju också vara sig själv så att man inte, för jag har sett situationer där man då har bett någon annan att skriva och sen kommer du till intervjun och då kanske arbetsgivaren upplever att men vad konstigt. CVet var på perfekt svenska eh, och nu i, i intervjun så märker vi att, att det är på ett annat sätt och det brukar ju inte bli så bra heller utan jag tycker man ska vara ärlig med liksom att eh, antingen att man ansöker på engelska eh, och, och är det så att engelska inte är det språket som används på arbetsplatsen, då kan man ju säga det att jag kommer gå en kurs eller jag håller på och lär mig svenska. Eh, vi är ju ganska vana vid det här. Vi har ju jättemånga företag i Sverige där där man eh, antingen har engelska som företagsspråk eller där man ändå är okej med att vissa anställda pratar engelska. Jag har haft medlemmar där arbetsgivaren helt enkelt har fått hålla till exempel eh, APT eller olika möten både på svenska och engelska. Eh, också haft arbetsgivare som förklarat efteråt vad man har pratat om, kanske en mindre bra idé. Men, men när man söker jobbet så tycker jag i alla fall man ska vara ärlig med eh, vart man är någonstans i språknivå så att det inte liksom blir ett missförstånd sen när man träffas. Så. Och absolut, ansök på engelska om det känns lättare och förklara. Liksom. Och att ja, men jag håller på att lära mig svenska. Helt okej. Okay. Svenskar gillar att prata engelska också och tycker det är roligt. Så att, lite beroende på vart man ska söka så tänker jag att engelska funkar fint. Mm. Ta hjälp av ditt nätverk. Det kan man tänka sig att man direkt börjar fundera på gamla kollegor man har haft eller, eller sådär, Men det kan ju faktiskt vara så att din grannes brorson, han råkar jobba på den här myndigheten som du verkligen vill till. Man vet aldrig. Så att vara väldigt tydlig med jag söker jobb. Jag har utbildat mig till det här. Jag är duktig på det här. Se till att det hörs. För du vet aldrig vart du kan stöta på någon som kan hjälpa dig. Så, så glöm inte grannar, släkt, vänner, bekanta, eh, hojta, visa på LinkedIn att du söker jobb eh, och påminn helt enkelt. CV, personligt brev och LinkedIn eh, måste man ha i alla fall CV framförallt. det kommer man liksom inte ifrån. Och där kan man tänka, här kan man få jättemycket stöd från oss karriärcoacher på DIK i att, ja men hur ska ett CV se ut? Hur skriver man ett personligt brev? Hur kan jag optimera min LinkedIn-profil? Allt det där kan vi hjälpa dig med. Det man kan säga är att CVet ska liksom spegla det som har varit. Personliga brevet, är framåt. Eh, och Många gör, jag kan säga ett så här tydligt eh, misstag eller som man lätt gör i det personliga brevet och det är det här att man eh, upprepar sitt CV. Hej, jag heter Frida och jag jobbar som ombudsman och karriärcoach på DIK. Eh, ja, det har vi sett i, i CV, det står ju där, det behöver jag inte berätta igen utan istället pang på. Varför söker jag det här jobbet? Vad är det med det här jobbet som intresserar mig? Varför fångade annonsen mig? Och nämn gärna varför du vill till den här arbetsgivaren. Arbetsgivaren gillar att höra varför du vill till just dem. Gå in på deras hemsida, gå in på deras LinkedIn. Ja, men jag såg att ni gjorde det här projektet, då kände jag att det här är rätt arbetsplats för mig. Få med varför det är viktigt att du vill vara hos just dem och ingen annan. Sen kanske man inte alltid känner den enorma passionen för just det här jobbet, men försök att hitta vad det är som faktiskt är viktigt att söka. Varför är annonsen intressant och vad har du att ge? Eh, och där handlar det ju igen då att inte bara rapa upp klyschor liksom med spindeln i nätet utan hitta vad som faktiskt, vad har du att bidra med i just den här tjänsten på just den här arbetsplatsen. LinkedIn superviktigt. Eh, Arbetsgivare kommer kolla din profil. Om du har en så har du en ouppdaterad profil utan bild där du aldrig är inne. Ta bort den hellre. Antingen har man en bra LinkedIn profil eller ingen alls skulle jag vilja säga. För de är där inne och kikar och man kan göra så mycket med LinkedIn och man kan använda massa olika tricks för att ens inlägg ska komma högre upp för att man ska börja synas i olika sammanhang. Och Det, det finns jättemycket bra som man kan lära där. Så boka gärna en, en granskning av din LinkedIn-profil med mig eller med, med Elisabeth som, som också är karriärcoach hos oss. Så går vi igenom det så kan vi hjälpa att liksom få så snyggt som möjligt, syna så mycket som möjligt och lite så här tips och tricks kring just LinkedIn. Så de här delarna är jätteviktiga. Man ska lägga tid på dem. Vi hjälper er mer än gärna. Vi granskar jättegärna CVn och personliga brev, gärna kopplat till en specifik annons. Så det är bara att boka. Precis som med lönecoacherna så är karriärcoachningen kostnadsfri och man kan göra det hur många gånger som helst. Så som medlem, använd de tjänsterna vi har, säger jag. Och intervjuträna, öva, öva, öva. Man kan googla till och med på ja, men de vanligaste frågorna man får vid en intervju och så kan man liksom köra lite hemma. Hur skulle jag svara på det här? Man kan också boka intervjuträning hos oss eh, om man vill köra lite i telefonen och testa eh, hur det känns så att man känner sig lite bekväm och beredd. Och jag kan tycka att det absolut viktigaste är att du påläst om arbetsgivaren som du ska bli intervjuad av. Det kommer komma frågor. Varför söker du till dem? Vad är det som fick dig att vilja jobba hos just oss och så vidare? Och då blir det inget bra om man faktiskt inte har så stor koll utan ja, men jag tyckte tjänsten verkade spännande. Men er som arbetsgivare vet jag inte så mycket. Det blir inget bra utan se till att vara påläst inför din intervju. Mm. Och som sagt, ombudsmannen i mig, snälla, kolla igenom anställningsavtalet noga, gärna med oss innan du skriver på. Eh, ibland kan man känna att jag måste skriva på direkt på plats, men så är det faktiskt inte utan man, man har rätt att säga att ja, jag vill bara titta igenom det i lugn och ro så, så äh, återkommer jag sen och då kan man mejla eller ringa oss och säga hej kan ni kika så att det inte är några konstigheter. Så det är verkligen min rekommendation istället för att ni bara är glada, skriver på och så har ni skrivit på något som, som ställer till det eh, längre fram. Så, så bonustips på det. Mm. Det var en liten så snabb, snabb version av eh, allt som vi karriärcoacher sysslar med. Och som ni förstår så, så får man ju liksom djupdykning och eh, en ordentlig genomgång om man bokar eh, coachning med oss. Då. Och varför ska man vara med just hos oss? Jag tänker att vi finns ju där både som studentmedlem eller som liksom vanlig medlem eller vad man ska säga, yrkesmedlem, så, så finns ju vi där. Man får samma stöttning, man har coachningen, man har avtalsgranskningen, man kan få råd om ingångslön, lönanspråk, hela det där. Och såklart det arbetsrättsliga stödet som är jätteviktigt, det vill säga när du är på en arbetsplats. Du kanske inte får din lön utbetald eller de säger att du har blivit varslad och ska bli uppsagd på grund av arbetsbrist eller eh, ja, hur många semesterdagar har jag egentligen rätt till eller vad det nu kan vara. Allt sånt hjälper vi såklart till med och är det så att man hamnar i en situation där vi behöver företräda, ja men då går vi in och förhandlar åt er såklart. Det brukar börja med att man hör av sig till rådgivningen. Vi ger lite så här, ja men säg det här till chefen, fråga detta, funkar inte det? Nej, men då blir det kanske ett ärende hos en ombudsman och så får vi gå in istället. Så, så brukar det se ut. Vi har kunskapen om din bransch. I och med att vi är ett ganska specifikt och lite mindre förbund så har vi verkligen stenkoll på hur det ser ut i branschen. Vi har våra utredare som skriver sina rapporter, som håller koll. Vi driver frågor politiskt. Vi finns, vi syns och skapar opinion. Och det, det tycker jag är något av liksom det finaste med DIK, att vi verkligen kan ditt yrke och, och, och finns i de sammanhangen. Rådgivningen finns alltid mejl, telefon, som man kan höra av sig till och få snabb hjälp stort eller smått. Och sen brukar jag alltid slänga in det här med solidaritet. Jag brukar alltid säga att det viktigaste är att du är med i ett fackförbund. Vi blir såklart jätteglada om du vill vara med hos oss, men det viktigaste är att du är med i ett förbund. Det handlar om att du kanske inte behöver hjälpen just nu, men nästa gång kanske det är du som behöver den och nu är det någon annan. den hela den här tanken, precis som med a-kassan, att man är med och, och när du behöver det, ja men då finns vi där. Och behöver du inte, ja men då är det någon annan som behöver det just nu. Jag ska nämna lite kort om förmåner. Vi har ju ett samarbete med akademikerförsäkring och där får man ju som ny medlem ett baspaket och då är det olycksfall, sjukförsäkring, trygghetskapital och livförsäkring och det har man kostnadsfritt i tre månader. Vill man sedan behålla det, ja men då säger man till eller om man bara vill behålla någon av dem. Och Då har man också rabatt eh, eftersom man är medlem hos oss. Vill man inte ha dem, ja, men då avslutas de per automatik efter tre månader. Det bästa med akademikerförsäkring är att man kan få en rådgivning där man går igenom ja, men vad, vad behöver du för försäkringar? Är du gift? Eh, äger du ditt hus? Har du husdjur? Och så vidare. Och så vidare. Vi är generellt överförsäkrade i Sverige, eh, så de brukar vara ganska duktiga på att liksom smalna ner det lite, vad det är som du verkligen behöver. Då. Vi har en studentolycksfallsförsäkring som gäller för alla studenter upp till 67 år som ingår och så kan man köpa till en specialhemförsäkring som student som kostar 78 kronor i månaden och det är ju väldigt bra när man har kanske ett mindre studentboende så. Vi har en juristförsäkring som man kan välja till. Den kostar 55 kronor i månaden. Den gäller liksom allt som inte har med jobbet att göra. Det kan vara att man vill skriva ett samboavtal eller man kanske till och med vill skriva ett testamente eller äktenskapsförord eller man hamnar i en vårdnadstvist eller Ja, vad det nu skulle kunna vara. Det som inte, ja, man kanske har blivit, varit med om en id-stöld eller behöver överklaga Försäkringskassans beslut. Sådana saker som inte vi kan göra, som inte har med liksom, arbetsrättsliga att göra, det sköter juristerna på den här försäkringen istället. Då. Och den, alltså själva tjänsten omfattar även makemaka och hemmaboende barn upp till 20 år. Så det är ju fantastiskt. Skulle det vara så att man har en rättstvist som hamnar i domstol, ja men då har man ett rättsskydd upp till 2 miljoner. Och det är mycket. Så, så det är en fantastiskt bra försäkring, men den är helt frivillig såklart. Om du startar eget i Sverige måste du ha en företagsförsäkring oavsett. Den ingår per automatik om du blir egenföretagarmedlem i DIK så, så har du den helt enkelt. Vi är också egenföretagare Jättebra. Eh, vi har en hälsoförsäkring vid psykisk ohälsa. Det är sex stycken samtal med psykolog och den här ingår gratis. Eh, så det är helt fantastiskt och vi kan inte följa upp eller se om du har använt den eh, utan eh, det det är liksom helt anonymt och där kan man prata om vad man vill. Förmånliga lån med olika banker såklart. Det brukar de flesta ha. Adlibris, där har vi rabatt om man vill köpa böcker. Vi har också rabatt på SJ. Vi erbjuder seminarier och utbildningar. Här kanske det mest är utbildningar för just förtroendevalda som faktiskt har valt att vara fackliga på sin arbetsplats. Men såklart har vi seminarier för Liksom medlemmar som inte är förtroendevalda också. Jag vill slå ett slag för Magasin K, vår eh, tidning. Den finns på magasink.se. Den kan ni läsa redan nu. Kolla in eh, jobbannonser som är riktade till våra medlemsgrupper. Eh, massa spännande reportage. så att den, den tycker jag ni ska följa oavsett. Eh, för Det är en fantastisk bra tidning. Är det så att ni studerar nu så är det kostnadsfritt resten av studietiden om ni blir medlemmar. Eh, och när man sedan tar sin examen, då har man en reducerad kostnad det första året efter examen. Då betalar man 166 kronor istället. Och Det är ju för att vi vet att ibland kan det vara lite tufft första året efter examen. Man kanske måste ta något sommarjobb först och så där innan man landar det där drömjobbet. Så Därför har vi det erbjudandet. Då. Så kostnadsfritt medan man studerar, reducerad kostnad första året efter examen. Härligt. Mm. Vi har en massa frågor här i chatten. Uff. Oj, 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 ja, kör. Uh, jag tänker att vi kan starta med uh, lite olika frågor kring kan man byta från ett annat sak och fack mm. och hur byter man i så fall? Mm. Jättebra fråga. Mm. Den är viktig både när det gäller fack och a mm. Så här är det att man kan absolut byta, men det får inte bli ett glapp. Det här har med inkomstförsäkringen att göra. Inkomstförsäkringen ingår ju i medlemskapet. Den ger dig mer pengar om du skulle bli av med ditt jobb och gå på a-kassa. Om du tjänar mer än 30 000 så ger inkomstförsäkringen dig 80 av din faktiska lön medan a-kassan ger 80 av det här taket som de har. Blir det ett glapp, då går du liksom miste om de månaderna som du har samlat på dig, för du måste ha varit medlem i 12 månader för att få inkomstförsäkringen. Så det viktiga är att du kollar med ditt fackförbund. Ja, men hur lång uppsägningstid är det? Eller om det finns en uppsägningstid? Och så kanske de säger en månad. Ja, men då kontaktar du oss och säger jag är medlem i ett annat fackförbund, jag har en månads uppsägningstid, så jag vill att mitt medlemskap hos DIK börjar det här datumet. Och så sätter du det så att det inte blir ett klapp. Men du behöver göra det själv. Är du studentmedlem, då kostar det ju ingenting, så då, då kan du liksom gå med hos oss direkt, och så sen kan du avsluta det andra i lugn och ro, för då betalar du ju inte under tiden du studerar i alla fall. A-kassan, ännu viktigare att inte få ett glapp och det är för att du inte ska förlora de dagarna som du har samlat på dig. A-kassan hjälper dig med bytet. Så börja med att ta kontakt med din A-kassa och säg hej, jag ska byta till akademikernas A-kassa för jag, det är ju den A-kassan som DIK är kopplad till eller Saco förbunden. Jag ska byta till akademikernas A-kassa och behöver hjälp med det så ser de till att liksom föra över så att man inte förlorar eh, sina dagar. Då. Så, så, så går det till, så det går alldeles utmärkt att, att byta. Eh, och det, det låter alltid lite läskigare än vad det är. Eh, det är bara att bara se till att det inte blir ett glapp. Mm. Härligt. Eh, jag tänker att vi kan fortsätta lite med... Det är en del frågor kring eh, olika yrkesområden, om de tillhör DIK, om man kan vara med i DIK. Oh. Eh, och bland annat så gäller det då om man är registrator med utbildning som arkivarie. Mm, det tänker jag absolut att man kan. Sen har vi även eh, grafisk designer. Självklart, vi har många grafiska designer, eh, så absolut. Och sen har vi även en, del, eh, en fråga lite kring, som kanske... Här rör lite det vi pratade om tidigare när man inte har eh, bakgrund från Sverige. Om mm. man har erfarenhet och eh, ändå en hög eh, nivå på svenskan, men eh, med utbildningen om hur man det från utlandet och hur man liksom kan Om dyker rätt förbund och hur man liksom kan hitta, hitta en väg in. Mm-hmm. Den var ju lite klurigare, det tänker jag absolut eh, går fint och, och här tänker jag att om man vill bolla lite mer, för här kanske man behöver veta lite mer, så kan man ju jättegärna ringa in till oss och prata med dem på medlemskap eller, eller på rådgivningen då och, och ställa de här frågorna faktiskt, eller skicka in ett mejl och beskriva lite eh, vad det är man har med sig och vad det är man ska jobba med. För jag tänker att eh, om du ska jobba med någonting som är kultur, kommunikation, kreativ sektor och utbildad inom det, så ska ju inte det eh, liksom spela in att utbildningen var utomlands så att säga, utan jag tänker att man är välkommen som medlem ändå. Men absolut. hör gärna av er så bollar vi liksom. Eh, sen har vi även interaktionsdesigner eh, med, med närliggande UX-designer och frågan om vi coachar även i det området. Ja, men det gör vi absolut. Eh, sen är det ju så att liksom coachningen det beror ju på vad man menar inom det området, men om man menar när det gäller löner och liksom, hur ser arbetsmarknaden ut, absolut. Eh, och vi har ju fått fler och fler medlemmar som just jobbar inom de här bitarna och det är jättespännande och det är väldigt populärt och det finns mycket jobb. Så att, den är ju superrolig, så, så det är klart vi gör det. Kul. Det känns som det är en bra mix här i eh, er i chatten, det känns jätteroligt. Verkligen. Det finns några frågor som handlar om det här med kvalificerad eller inte till olika yrkesroller. Mm -hmm. Oftast då finns det tydliga kravprofiler. Mm. Och då är frågan om alla de kravprofilerna behöver vara uppfyllda för att kunna söka det. Och kanske speciellt som nyexad då, ja. hur man ska tänka där. Ja, det här ständiga. Jag tror jag har fått den här frågan på varenda föreläsning, den här det här halvåret faktiskt, just för det är en snackis just nu att arbetsgivarna de tar i så de nästan spricker och skriver liksom önskelistor som är eh, ja, man, man ska liksom ha hur många års erfarenhet som helst, men man ska ändå gärna vara ung med nya fräscha ögon och man ska ha det här och det här och det här och det är liksom ingen som kan fylla alla dessa krav. Jag brukar säga så här att om du uppfyller, säg att du behöver en viss utbildning eller någonstans, alltså du uppfyller du grundkraven, liksom, sök ändå. Man måste tänka att det här är liksom önskelista. Om de får bestämma, men det här vill vi ha och så bara skriver de allting som de tycker är spännande och bra. De kommer inte få den personen och därför ska man söka i alla fall. För att jag tänker också att det, det kan vara så att det är många sökande och det kan vara så att det är inte alls många sökande och de kanske inte heller har. Du kanske har någonting mer som de saknar. Man vet aldrig hur det ser ut så att bli inte avskräckt. Däremot om man känner att ja, jag uppfyller ju i princip ingenting eller det här var inte alls. Ja, men då, då kanske det är synd att lägga den tiden på att faktiskt sitta med personliga brevet och så där. Eh, men absolut ska man söka och som nyexad, det kommer vara lite tuffare och det kommer ta lite längre tid och man måste bara försöka och inte tappa sugen. Och sen kan man också fundera, ja, men kan det vara så Ja, de skriver att man ska ha den här egenskapen, den kanske inte jag är så säker, men vänta nu, jag jobbade ju som volontär på Röda Korset och då fick jag ju faktiskt arbetsleda den volontärgruppen. Så jag har erfarenhet av att vara en teamleader eller vad det nu skulle kunna vara. Jag bara hittar på. Men att man liksom funderar lite längre. Vad har jag också gjort? Har jag suttit i någon styrelse på min fritid kanske? Varit med i någon liten förening någonstans? Alltså, vad har jag med mig och hur kan jag liksom få mitt CV att se så bra ut som möjligt? Utan att ljuga givetvis, men liksom hur kan jag optimera det för den här annonsen. Men självklart ska man söka även om man inte uppfyller, det är arbetsgivarens marknad just nu, för det är många som, som liksom söker och då blir de lite giriga i sina annonser helt enkelt. Men kör hårt ändå. Bra svar. Vi har även två till frågor kopplat till olika yrkesområden. Mm. Det ena är kulturarbetare, till exempel projektledare. Mm. Absolut. Vi har jättemånga projektarbetare, projektarbetare slog jag ihop de orden, projektledare. Jag till exempel brukar alltid, en eller två gånger om året, så besöker jag kulturverkstaden här i Göteborg som är en projektledarutbildning inom kultur. Och där är det jättemånga som, som är med hos oss faktiskt, eller har blivit. Då. Så att det är självklart. Vi har jättemånga projektledare. Och nästa fråga är då om bebyggelseantikvarie. Samma där. Det, det har vi också ett helt gäng. Och det, det är en sån där roll som, som jag har varit nyfiken på, som vi också fick en liten, en liten dragning på ett internt möte vi hade, för att få veta lite mer. Så att ja, absolut kan man vara bebyggelseantikvarie hos oss. Härligt. Vi har även en fråga om studentmedlemskap och om det övergår automatiskt till vanligt medlemskap hos Stik? Mm, alltså, vi brukar ju när man närmar sig sin examen, för man uppger ju då när man tar sin examen, så brukar vi eh, höra av oss. Vi brukar ha en sån här ringgrupp som vi säger där vi hör av oss och säger du har angett att, att du tar examen nu och eh, liksom, har du haft nytta av oss och vad blir det nu? Ska du fortsätta studera? För då förlänger vi eh, studie tiden eller ska du ut och jobba och blir du kvar? Så att, men annars så går det ju över eh, per automatik till. Eh, men, men då kan man ju, känner man då att nej, men eh, det blev inget jobb just nu eller jag ska fortsätta att jobba med mitt extrajobb som är på en restaurang, så då kanske inte DIK är rätt förbund. Nej, men hör av er då så, så avslutar man ju det i så fall. Precis. Äh, även en fråga om man måste vara medlem på DIK för att kunna boka karriärcoach och sådana. Yes, det måste man. Det är bara för medlemmar. Eh, och som medlem så, så har man liksom oändligt med möjligheter. Vi har ju då lönecoach, karriärcoach, egenföretagarcoach och chefscoach. Så att eh, coacher finns och det räcker att bli över, men är enbart för medlemmar. Precis. Eh, och nu ser jag att tiden rinner ut lite här. Eh, mm. men vi tar en sista. Det är produktionsledare inom media, jobb inom tv-film, reklam, podd. Absolut. Eh, absolut. Behöver inte brodera mm. ut det. Ja. ja <laughs> välkommen. Härligt. Jag tänker att resterande, de vi kanske inte hinner med här i chatten, får ju då jättegärna gå in och prata med våra karriärcoacher. Absolut, hör av er. Eh, ni ser ju också där min mejladress min eh, och boka eh, tid om ni vill. För, för karriärcoachningen kan ju också vara, det måste ju inte vara så här att jag vill granska mitt CV eller LinkedIn, utan det kan också vara verkligen ett samtal. Ja, men jag står i ett vägval, jag tar examen, jag skulle kunna gå den här vägen, jag skulle kunna gå den vägen och jag vet inte vad jag ska välja. Och så hjälps vi åt att komma fram till vad blir bäst bäst väg för dig framåt. Så, så absolut in och boka. Jag lägger ut lite nya tider idag och är det så att det är ont om tider så hör av er så, så löser vi säkert det på något vis.